Så där, då ska vi lösa det här algebraiskt. Jag tar först och skriver om integralen här, 1 till 4. Skriver det som 3x upphöjt till minus 2 dx. Och det här kan jag göra med hjälp av potenslagarna. Och nu kan jag hitta en primitiv funktion. Det blir då 3x upphöjt till minus 1. Exponenten ska ju öka ett steg. Men om jag skulle derivera det här, då kommer ju minus 1 att komma ner tillsammans med 3. Så det blir minus 3 här. Här står det plus 3. Så då måste det vara ett minustecken där också. Och så sen 4 och sen 1 här. Den här tar jag och skriver om med hjälp av potenslagarna igen. Som 3 delat med x. Från 1 till 4. Sådär. Och så sen tar vi sådär. Och så skriver vi, oj, vi gör så här istället. Vi tar och stoppar in 4 här. Så vi får minus 3 fjärdedelar minus parentes. Stoppar in 1. Så blir det minus 3 delat med 1. Sådär. Och nu tar vi bort parentesen, byter tecken. Sen gör vi om det här till fjärdedelar. Så jag multiplicerar med 4 i täljare och nämnare. Och då får jag följande. Då får jag minus 3 fjärdedelar. Minus minus, det blir plus. Och så får jag 12 fjärdedelar. 12 fjärdedelar minus 3 fjärdedelar. Det blir 9 stycken fjärdedelar. Sådär. Så där har vi det exakta svaret, 9 fjärdedelar. Om jag skulle vilja skriva det här i decimalform så blir det här 2,25. 8 stycken fjärdedelar, det är 2 hela och en fjärdedel, det är 0,25. Så 9 fjärdedelar, det är 2,25. Så antingen bråkform eller decimalform.